Tjena, tjena. Och välkommen till Magic Show. Del 2. Avsnitt 2. Jag undrar med kortlek. Så vänta lite. Så. Simba. Katt. Okay. Så, jag blir katt. Men kör vi. Jag har varit på Ica och handlat lite musa. Det är ju Christmas! Donut. Nu ska vi prata mer om det. Utan... det har blivit lite ändringar i det jag tänkte göra då. Så att... jag tänker visa en reveal på korttrick. Visar jag efter... gör jag en video där jag visar själva tricket. Och sen nästa video. Då liksom. Då kan jag visa revealen för just det tricket. Så nu ska jag kanske. Nu i detta videoklippet ska jag visa revealen för förra tricket jag visade innan. Som också ligger uppe på min kanal. Förmodligen någonstans. Där inne. Så. Det är två nu som jag gör. Det ni har för, ni har en helt vanlig kortlek. Inget problem där alltså. Så att, men det ni gör att ni, när ni bläddrar så, nu håller de från mitt håll så är det ju så här. Jag håller det, håller korträkna här. Och sen så bläddrar jag, drar jag där så. Så bläddrar jag så sakta, så är de, får de säga stopp. Ska vi då säga stopp. Och då sätter du fingret där. Och så lägger du ner den. Och sen så får de dra det första kortet där. Och så kollar de på det kortet. Nu kollar jag också nu. Och det är en hjärta 6. Ser ni det? Och då lägger de tillbaka. Kollar de på det. Han vet inte vad det är. Och sen. Och då tar vi tillbaka det. Kollar jag fortfarande. Jag vet inte vad det är. Normalt sett då. Nu vet jag ju det. Men lägger du tillbaka det helt vanligt. Sen tar du det. Nu kommer det lite speciella. Det är det jag. Du måste hålla kortleken så här. Så att ha fingrarna liksom så. Du får liksom inte hålla den. Alltså så här får du hålla den. Alltså så här. Du får liksom inte hålla den så här. För då kommer den inte funka. Utan du måste hålla den så här. Och så att dessa tre fingrar går lite precis över lite så. Så lillfingret ska gå en liten bit över. Därför att nu när jag gör detta. Så innan har jag liksom bara lagt över det där. Det är det jag gör egentligen. Är att jag lägger över dem där. Här så. Men sen så håller jag för med lillfingret in emellan där så. Men det visar jag inte. Jag håller ju inte kortleken så här. Utan då trycker man ner lite så här. Ska man hålla för med handen lite så. Så håller man lite så här. Oj. Ja, det blev kanske så bra nu. Ja, så att det blir lite så här. Och så kanske man håller lite med båda händerna. Lite så här typ. Och så lite så här. Och så pratar samtidigt. Så. Sen så har ni då. Här. Med lillfingret. Och så då tar ni översta halvan här. Halva den högen ungefär. Tar ni av. Eller. Ja. Halva. Ungefär. Lägger den här. Sen har ni då halva andra. Lägger den där. Sen har ni antingen kan du bara ha tre högar så här. Det är basic. Eller så delar ni upp det ytterligare en hög. Lägger den där. Sen den här. Så har ni fyra högar. Och det är här det kortet är. Därför det är överst innan. Det är det. Hjärta och sex. Det ni gör nu. Det är rätt lätt nu. Så ni tar bara den högen. Lägger över det vilken annan hög. Men jag rekommenderar alltså att ni inte liksom bara tar den. Ta den, för då tror de att det är i ordning. Så du tar upp den högen. Sen kanske du tar den i mitten. Går tillbaka. Lite så typ. Vad ni vill då. Och sen så har ni då. Så är det kortet där. Och då visar ni baksidan här. Och sen så håller ni med båda fingrarna så. Handen så. Och det jag gjorde, jag visade ju jag tog pekfingret lite så. Så de drog upp. Det jag gör. Jag håller fingrarna så. Tar jag bara pekfingret där på kanten. Lillfingret där.
Så håller jag lite så. Och sen så drar jag fingrarna uppåt så. Lite så. Så det blir liksom kortet glider med där. Och så gör den lite snabbt så att det liksom tjup, och så flyger det upp. Och sen om ni är riktigt trixiga så liksom fångar den så och bara visar kortet. Så det visar jag. Håller här. Sen, oj. Så det är lite svårt men något sånt. Och visar. Det var ett kort. Det är hela tricket. Sen kan du bara visa andra trick om ni kan. Så. Det var det. Revealen. Ses nästa avsnitt. Ha det bra. Hej då.